På stranden. Ursäkta, är det bra att sitta här? Ja, här är det lugnt och mycket skönt. Kan jag lägga min handduk bredvid din? Ja, gärna. Det finns gott om plats. Är vattnet varmt idag? Ja, det känns väldigt skönt. Finns det stora vågor? Nej, havet är mycket lugnt idag. Får man bada här? Ja, badzonen är precis här. Vet du om det finns maneter? Nej, inga har setts idag. Kan jag lämna mina saker här? Ja, jag kan vakta dem en stund. Finns det en dusch nära? Ja, det finns en bakom dynorna. Är sanden mjuk här? Ja, den är fin och ren. Har du solkräm med dig? Ja, jag kan ge dig lite. Får man ligga längre bak? Ja, där finns ett fritt område. Finns det platser i skuggan? Ja, under de stora parasollen. Kan man köpa mat här? Ja, den lilla kiosken där har snacks. Är stranden välbesökt? Ja, men det är ändå lugnt. Finns det livräddare? Ja, det finns alltid någon vid tornet. På campingplatsen. Ursäkta, vet du om man får tälta här? Ja, det här området är för tält. Är marken bra att resa tält på? Ja, den är jämn och inte för hård. Finns det vatten i närheten? Ja, kranen är direkt bakom stigen. Var finns toaletterna och duscharna? De ligger i huset bredvid träden. Är duscharna rena? Ja, de städas ofta. Får jag göra en liten eld här? Nej, eld är bara tillåten vid grillplatserna. Var är grillplatserna? Precis där framme vid stora ytan. Är det lugnt här på natten? Ja, de flesta gäster följer tystnadstiderna. Finns det eluttag? Ja, längre bort finns några uttag. Kan jag ladda mobilen där? Ja, det går bra. Är det långt till sjön? Nej, en kort promenad räcker. Kan man bada där? Ja, att bada är tillåtet. Finns det en liten butik här? Ja, vid ingången finns matvaror. Kan jag köpa bröd där också? Ja, det finns färskt till frukost. Var checkar jag in? I stugan bredvid parkeringen. På arenan. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, du kan gärna sitta här. Har du väntat länge på matchen? Ja, jag har sett fram emot det hela dagen. Kan du se bra härifrån? Ja, sikten är verkligen klar. Är stämningen extra hög idag? Ja, fansen är mycket taggade. Får jag ställa min dryck här? Ja, ställ den bara bredvid din stol. Vet du var toaletterna finns? Ja, de är bakom sektionen till vänster. Finns det en souvenirbutik på arenan? Ja, direkt bakom ingången. Kan man köpa halsdukar där också? Ja, det finns många supporterprylar. Blir det en spännande match idag? Ja, båda lagen är mycket starka. Har du ett favoritlag? Ja, jag hejar på hemmalaget. Känner du till en bra plats för foton? Ja, högst upp vid sektionens kant är det bra. Är golvet halt här? Nej, det är säkert här. Får jag resa mig en stund? Ja, inga problem. Blir det paus snart? Ja, den startar snart. Kan jag köpa mat här? Ja, utanför finns en kiosk med snacks. Är det svårt att komma ut efter matchen? Nej, om man väntar lite går det bra. På resebyrån. Ursäkta, kan du hjälpa mig att hitta en resa? Ja, självklart. Säg bara vad du söker. Finns det fina resmål vid havet? Ja, vi har många platser med vackra stränder. Är vädret där behagligt? Ja, oftast mycket milt och soligt. Har du också lugna resmål? Ja, det finns många lugna platser utan stor folksamling. Kan jag boka en resa med hotell? Ja,
Vi erbjuder kompletta paket. Finns det erbjudanden för korta resor? Ja, vi har några mycket flexibla alternativ. Kan du visa mig bilder från platserna? Ja, på skärmen ser du några exempel. Är det möjligt att fortsätta rådgivningen senare? Ja, du kan komma tillbaka när som helst. Har du info om aktiviteter på plats? Ja, många platser erbjuder utflykter och små turer. Kan jag också välja en resa med frukost? Ja, många hotell erbjuder det. Hur hittar jag det bästa området? Tänk på om du vill ha natur, stad eller hav. Kan du ge mig en rekommendation? Ja, den här platsen är mycket omtyckt och lugn. Måste jag ta med något för bokningen? Nej, bara ditt namn och dina kontaktuppgifter. Kan jag bestämma senare? Ja, ta gärna den tid du behöver. Vad kan jag betala när jag bokar? Direkt här i kassan. På tvättomaten. Ursäkta, vet du hur den här maskinen fungerar? Ja, lägg in kläderna och stäng luckan. Var häller jag i tvättmedlet? I det lilla facket ovanför trumman. Behöver jag speciella mynt här? Nej, vanliga kronor räcker. Finns det också en torktumlare? Ja, torktumlarna står i hörnet till vänster. Är torktumlaren väldigt stark? Ja, den torkar kläderna ganska snabbt. Var kan jag sitta? Där framme finns några stolar. Kan jag gå ut en stund medan det tvättar? Ja, många gör så. Är min tvätt säker? Ja, folk här håller koll. Kan man köpa tvättmedel här? Ja, automaten bredvid dörren säljer det. Ska jag separera ljusa kläder? Ja, det är alltid bäst. Är vattnet här tillräckligt varmt? Ja, maskinerna ställer in värmen själva. Kan jag stoppa maskinen om jag glömmer något? Ja, det går strax efter start. Var kan jag ställa min väska? Bredvid dig finns ett litet bord. Är det vanligtvis så lugnt här? Ja, många väntar bara och läser. Vad betalar jag för torktumlaren? Direkt på maskinen med mynt. På bussen. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, du kan gärna sitta här. Går den här bussen till centrum? Ja, den stannar direkt där. Är det alltid så fullt här? Ofta, särskilt på eftermiddagen. Vet du om bussen har många stopp? Ja, den stannar på flera hållplatser. Kan jag stämpla min biljett här? Ja, stämpeln sitter bredvid dörren. Får jag ställa min ryggsäck här? Ja, ställ den bara mellan dina fötter. Kommer ett utrop för nästa hållplats? Ja, meddelandet hörs tydligt. Hur känner jag igen min hållplats? Du ser namnet på skylten. Finns det bra platser att gå av? Ja, bäst är framme vid dörren. Är resan normalt lugn? Ja, sträckan är mycket behaglig. Kan jag fråga någon om vägen här? Ja, många resenärer hjälper gärna. Är föraren vänlig? Ja, han är alltid hjälpsam. Får jag stå en stund? Ja, det finns många handtag. Kontrolleras bussen ofta? Ibland kommer kontrollanter. Är vi snart i centrum? Ja, det är bara ett ögonblick till. I väntrummet. Ursäkta, vet du om väntan är lång här? Nej, oftast går det ganska snabbt. Har du också nästa tid? Ja, jag väntar också på mitt nummer. Är det alltid så tyst här? Ja, folk pratar oftast tyst. Får jag dricka min dryck här? Ja, det är tillåtet. Finns det tidskrifter här? Ja, på det lilla bordet där framme. Är det nya tidningar? Ja, de byts ofta ut. Vet du vad toaletten är? Ja, gå korridoren fram och vänster. Kan jag ringa snabbt?
Ja, men prata tyst. Ropas man upp högt här? Nej, en skärm visar numren. Behöver jag ha kortet redo? Ja, det är bra sen. Kommer snart någon från personalen? Ja, de tittar förbi ofta. Får jag vädra lite här? Ja, fönstret går att öppna. Är väntrummet stort? Ja, det finns många sittplatser. Har du suttit här länge? Nej, bara en liten stund. Vet du hur det går till? Ja, efter numret går man direkt in i rummet. På loppisen. Ursäkta, hur mycket kostar det här? Det är billigt. Du kan hålla det i handen. Är det fortfarande i bra skick? Ja, det har knappt använts. Kan jag pruta lite? Ja, en liten rabatt är möjlig. Har du också liknande saker? Ja, där borta hittar du fler prylar. Är det ett enda exemplar? Ja, jag har bara detta. Får jag prova det snabbt? Ja, testa gärna. Har du också kläder? Ja, på det andra bordet finns en del. Är kläderna rena? Ja, de är nytvättade. Var hittar jag böcker? Där borta på den blå filten. Finns det barnböcker? Ja, några ligger längst fram. Kan jag betala med Swish? Nej, här tar vi bara kontanter. Har du en påse? Ja, jag ger dig gärna en. Kommer det många hit? Ja, särskilt på förmiddagen. Kan jag titta igen senare? Ja, jag stannar ett tag till. Är utgången lätt att hitta? Ja, följ bara huvudgången. Före skolan. Ursäkta, vet du om ingången redan är öppen? Ja, dörrarna är redan öppna. Kommer många barn hit samtidigt? Ja, det blir fullt precis före start. Är det här ett ingång för nya elever? Ja, nya elever går också in här. Finns det en karta över rummen? Ja, det finns en stor översiktskarta där inne. Vet du vad bokutlämningen är? Ja, direkt på bottenvåningen till vänster. Kan man också köpa häften där? Ja, några grundsaker finns där också. Är det tillåtet att vänta här? Ja, många väntar här på vänner. Finns det en säker plats för cyklar? Ja, cykelstället står direkt vid staketet. Får föräldrar gå in en stund? Ja, men bara i den främre delen. Finns det ibland tillsyn här? Ja, en lärare tittar förbi regelbundet. Är området alltid så högljutt? Ja, på morgonen är många barn ivriga. Vet du var den nya klassen samlas? Ja, längst fram vid huvudingången. Kan man fråga någon om vägen här? Ja, expeditionen hjälper gärna till. Finns det rastområden ute? Ja, bakom skolan finns en stor gård. Får jag vänta där redan nu? Nej, dit får man gå först efter start. I dryckesbutiken. Ursäkta, var finns mineralvattnet? Vattnet står längst fram i första gången. Har ni också vatten utan kolsyra? Ja, det står precis bredvid bubbelvattnet. Var hittar jag ljus? Juicerna står i gången bredvid. Finns det också färska fruktdrycker? Ja, vi har flera sorter i kylen. Har ni koffeinfria drycker? Ja, där bak finns några. Var är de stora flaskorna? De står längst ner på hyllan. Finns det mindre flaskor att ta med? Ja, precis framme vid kassan. Har ni drycker i glasflaskor? Ja, på högra sidan. Var lämnar jag pantflaskor? I automaten vid ingången. Fungerar automaten bra? Ja, den tar emot nästan allt. Finns det också backar? Ja, hela och tomma backar står längst bak. Var hittar jag iste? De står bredvid läsken. Har ni också något varmt? Ja, varma drycker finns i lilla hyllan framme. Kan jag betala med kort? Ja, det går bra. Var är utgången? Direkt där till vänster genom dörren.